Tjena, tjena. Välkommen till min kanal. Glöm inte prenumerera så blir vi flera. Ja, ska vi se vad jag höll på med då? Det var länge sedan jag var här, fan, och grejade runt. Vi får se vad som händer idag. Ja. Vi skulle in här borta, va? Vi kör väl ny värld på en gång, eller? Eller det var sista världen eller något? Ja, 23, ja, 22, fuck. Det är bättre, finns det mer eller man kan ta samtidigt då, eller? Jaha. Ja, vi hörs väl när jag är där. Vad för någonting då? Nej, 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 nej. De rör sig fan, kom hit då! Helvete. Tack. Ytterna pengarna, ja. Åh, skämtar du med det? Det var inte snällt, fem öre. Okej. Åh, fan är det här? Ja, det är bara att försöka. Svårt alltså. Åh helvete, jag gick sen hållna igen. Okej, ja. Åh, nice, pricey. Kommer jag upp här enkelt eller? Ja. Fan, alltså, är det för jävla banor att hitta på? Jaha! Kan ni komma ner och reagera? Kan ni synka de här, eller? Och så hoppa till nästa sen, tror jag. Kommer fan ingen ny. Va? Va? Ja, kan ni vända tillbaka igen? Okej. Okay. Jag såg att jag skulle kasta på mig en svin. Åh jävlar, jag har slått sönder den, det kan man inte göra på morgonen. Eller? Dödde jag den? Jag tror det. Ah, inte tydligen. Ah shit, jag vill inte vara här. Ah nej, jag kan hoppa där! Ah shit, vad svårt det ska vara. Shit, ingen liv kvar här. Kommer ju dö nu. Dö eller skit gärna även. Vad fan siktar på mig nu? Alltså, okej. Okay. Vänta där. Nej, fuck den här banan. Vilket bra det där. Fan, ingen liv kvar heller. Två liv bara. Helvete. Den här bonusbanan är ett helvete svår alltså. Fan svåra med banorna. Den här är fan en ruin. Jag söker ju. Vilket flyt då, att jag hittar den bara mitt i alltihopa. Då har jag ju 23 stycken, du kanske ska gå in på den här världen av all då, som jag letade, som jag var på nyss. Här får inte varit, 17 på den, den är kanske lättare level. Ska köpa ett liv, vad händer då? Jag får ett liv med död på banan bara. Nej, vi kör hjärtan. Vi kör hjärtan. Det kan vara kul att ha många. Kör den här banan istället då. Hitta en annan bana här. River, sorry, river track. Ja. Ja, vad är det här på lite sneaken eventuellt. Okej. Okay. Vad är det då? Åh, jag vet inte då. Hey, you shouldn't be here. Show me your badge. Okej. Okej, det ska till akta för den där, tror jag. Jag springer baklänges, så springer jag till hålet. Oh, fuck, vad jobbigt. Jag springer till hålet mot mig själv. Oh my god, jag skämtar.
Det är svårt som det får. Svårt som det ändå, fan av mig. Okej, hur ska jag hinna? Hur ska jag hinna där? Skämtar jag nu? Hoppas jag kan få en checkpoint snart, fan av mig. Han är kappen snart igen, alltså, den snubben. Ja. Tack för den checkpointen. Och vårt hjärta också då. Ja, tack för det. Jävla svinigt alltså. Kan jag komma upp här på något sätt eller? Det går inte va? Det här är fan en rep. Nej, kanske jag ringer med. Okej. Det är elak mot mig, ja det är ni. Ja, de måste apel vara här då. Men det här är aptownen ju. Ja. Jävlar mycket pengar jag fick. Helvete skapare. Tack för den. Så där kan man vara till där uppe. Jag är till där uppe då. X. Den knappen. Okej, okay, bra. Åh, vissa ska vara en fälla där. För det låter så jävla mycket lådor här alltså. Svinigt. Ja, så där, tack för den. Måste du ha någonstans snart. Okej, jag ska se. Svinga mig igen, det var den knappen va? Ja. Perfekt, så när jag hittar bakvärt igen. Ja, det här var det här nere. Ett hjärta. Vi måste börja dock, nej, klara mig, bra. Tjena, tjena Oliver! Jag ska bara spela klart det här nu. Inget svar, därför börjar jag spela det här skiten. Så bara klara den banan först. Tänkte jag. Oh, jävlar, det var ju taggad där. Ja, hej, hej. Vart ska jag någonstans? Då, så upp här då. Det går inte att komma upp där, för jag kommer dö. Oj, dör den där jävla fläkten. Vänta, jag ser någonting här nere. Så, bättre. Mer safe sådär. Jajamän, så 24 stycken. Det kan kännas nästa level igen direkt. Fan nice, jag som var så jobbigt med den där förut. Nära ruinerna. Nu är det inga problem, nu ligger jag före allihopa. Det är bra. Men, jobbig bana. Vad ska jag ta nu då? Ska ni här bara eller? Då kommer vi på början igen, känner jag. Jajamän. Okej, det är en annan tis som jagar mig nu. Kommer han igen? Jaha. Helvete. Jävlar. Jävlar. Oh. Det här ringar tror jag är bra. Så. Får man på mycket pengar då. Jävla svinet. Spel, det här är. Jag gillar det här spelet. Det är lite kul. Det är lite grann som... Crash Bandicoot och de här spelarna. Jag har inte sett någon diamant ännu. Fan, det känns som ligger efter nu. Fan, det känns som att där var diamant bara för det. Åh, jävla svårt det. Fan, är det uppvärmd nu? Varm i kroppen, fan mig. Ja, diamanten kommer snart va? Det gör inte det. Det där med banan, det kommer dö igen snart. Jag har tagit den redan. Det borde vara på här sidan snart. Ja, jag har tagit den fan. Ja, det har gjort. Bra. Var kåt också. Nice. Åh, vilken flyt. Jag hann precis den.
Ge mig ett hjärta. Shit alltså. Okej. Okay. Oh my god, det här då. Det kommer vara någon som jävlar för mig här. Det gick bra. Okej, okay, det kommer inte över eller? Över här, okej. Okay. Åh, oh, kula dig. Ah, hoppa, hoppa, hoppa. Nej, vad illa. Kunde man ha tagit ett liv? Kunde ha tagit ett hjärtat för att ha ett helt liv istället? Oh, ja, vi såg det. Hela banan här var då. Jag vet inte hur stort det här spelet är, men det känns som att jag inte kommit så långt. Det är mycket level kvar, tror jag. Svåra och svåra det blir. De här krabben här, förstår inte vad de gör det riktigt. Kommentera gärna om ni vet. Vad mycket sådana här lådor och grejer var. Nice. Åh, jävla svin. Aha, lurar ner det där. Ja, 4000 nu. Inte mer ändå. Men då börjar de här, man. Det känns som att jag börjar med mindre. Ah. Okej, det här då. Är det slutet nu, eller? Har jag ett hjärta där inne, sen eller? Halvt hjärta är bra. Jävlar, det gjorde ju ont ju. Gjorde jag med. Gjorde jag med, hörni. Okej, okay, kanske sönder här, eller? Nej. Jag kan hoppa in här, hoppa in här bara då. Kunde jag. Aha. Sådär någonting. Två har skapat på mig igen. Jag såg här. Här ska jag slå här, va? Där. Ja. Kan jag göra mer? Det kan jag inte göra, tror jag. Vi jagar här inne i hålen nu, eller kan vi hoppa upp här? Nej, det går inte. Jag tror vi kommer jaga här inne. Det vet jag tydligen inte. Det vart inte det. Det där, ett A. Ja, O då. Det kanske är ordningen då. Det här kommer vara någonting som lurar mig. Det var det inte. Okej. Okay. Vi ser redan uppe, men ner nu så kommer vi få börja igen. Det är lite jobbigt. Eller vänta, det här heter helt annat ställe. Nej, det är fan samma ställe. Inte fucka upp det nu. Tack. Här har jag varit. Fan, har jag varit där? Okej. Okay. Vad fan sitter jag ändå då? Va? I hela friden ska jag inte där borta. Säg inte att jag har gjort det onödande där jag gjorde precis. In här, eller? Den där jävlar han. Ja, vilken låda var jag inne. Nice. Back, back in. Men vadå? Vad fan ska... Va? Jag var ju här nyss ju. Jag tror inte vad jag ska ta vägen då. Åh, jätta. Det är ett liv till och med. Jag såg pengarna och tänkte, den leder säkert någonstans, mycket riktigt. Det måste vara rör att jag ska in i, eller hur? Eller? Vi här. Här, jag ska slå här för fan. Åh, kul att jag ska in här. Ja, jag är bra att hitta stället. Jävla mycket folk det var här. Var mer AP här än var på andra ställen? Apvärlden liksom. En till jävel. Okej. Love that alltså. Kisten är fan härlig han sa. Finns det någonting här uppe eller? Tror inte det va? Jag tror inte det. Det kan ju komma upp det på något sätt. Nej, jag tror inte jag kan det. Jag går och jagar igen. Fuck, jag såg det på mig.
Dålig start. Oh my god, jag missade den jäveln också. Och så tar jag mig där också när jag skämtar nu. Åh, oh, bra att träffa på banan. Jag tror inte gjorde det, men jag gjorde det. Vilken knapp är det? Jag sitter där knapp, men jag var på banan bara för långt ifrån. Fan, jag dö nu. Nej, det kanske inte gör, men... Där ska jag få hoppa på. Jag klickar på knappen faktiskt. Helvete, nu, nej, nu dog jag helt och hållet. Fan, jag har bara två liv kvar. Helvete, kom. Får jag bara börja en bergs då? Då är det katastrof. Jag klickar på dem, skämtar jag? Vad är så varför funkat för? Torkar två liv varje gång jag ramlar vatten sen nu. Två hjärtan. Vad tar jag inte den för då? Absolut lättast av alla hela runda som är. Nu gick det. Kan jag hoppa längre på morgonen? Fan hände nu då? Det är hjärtan. Tack ett liv för det. Okej, jag fick livet. Fan, nu är det katastrof. Svårt. Okej. Fokusering nu. Jag kör om med banan nu. Fick jag livet eller? Ja, bra. Det är svårt att se dem där. Jag måste tänka på dem. Åh, elakt. Åh, elakt. Fan, ska jag klara av det här? Ska jag göra det här fortare? Det går ju fan inte fortare. Det gör det. Kanske det gör. Men inte gör för mycket heller. Då kommer jag fucka upp det. Nej, vad svårt det ska vara nu då. Jag vet inte för mycket här. Vi kommer rulla för långt. Om det är vattnet eller? Okej. Okay. Du börjar tappa taget på tummen också. Spaken. Ja, det är långt ändå. Så helvete. Jag var tvungen att ta nytt grepp där. Snälla, säg inte slutet nu. Nej, vad fan. Det var säkert slutet. Åh, kommer jag aldrig komma till långt igen. Fan också. Jag hoppade. Helvete, ett liv kvar bara nu. Har nollan också eller? Har inte det? Jag vet fan inte det. Nej, nej, nej. Det får inte hända. Jag börjar glida igen med fingret, fan. Noll står det där, noll står det där. Vad händer då? Nej, jag får bara börja. Får bara börja hela spelet, eller hur? Hela banan. Ja. Ja, vi hörs där. Där vi var. Där, ja. Nu börjar jag fan tillbaks. Vi är ganska fort hit. Om man tar alla grejer som är. Jag skulle säga, fan, ska jag nu då? Första här, va? Åh, vilka osynkad jag är nu. Dubbelhopp här. Ja. Vad är det då? Det hjärtat har tagit den här livet. Och ett liv, torskat liv. Perfekt. Här jag mattar. Eller jag fick det bara ett hjärta borta förresten. Nej. Oh, bra. Då kommer den, ja. Hoppa dubbelt. Ska jag hoppa för tidigt?
Nej, ska det bara fucka upp det som gjorde förra gången eller? Helvete. Jag bara hackar på tummen igen. Helvete, inte bra. Ja, det känns så länge till att göra den här snurre grejen alltså. Ja, här var jag fan förut va? Du skämtar. Var det bara här? Vad är för fan? Jag var ju för fan framme. Jag måste ha varit framme där. Seriöst. Jag måste ha varit någon 10 meter ifrån eller något. Oh my god. Oh fuck up det. Oh my god. Det var illa. Jag slutar också. Så ni har varit tyst här. Fan, det kan inte bli allvar. Hål här. Ska vi se vad det är för ting här inne. Kan jag ta någonting här eller? Här är fan någonting. Här är fan oerhört ju. Kolla! Hallå, hallå, välkommen! Welcome! Du bara känner. Fan, spiken sitter utanför, känner du? Bugget. Det känns som en sneaky bana här. Det har inte varit då, det har varit där inne. Vi kollar. Nej, det har inte varit, titta. Enkelt det. Yes. Okej, då ett jam. Fan, jag hjälpte snubben. Fick en här, tror jag. Det är bra. Jag får ta haft hjärta också här, det har varit trevligt. Nej. Kanske skulle in där. Okej, vart är det för den där? Ja. Okej, okay, banan klar, okej. Okay. Tog upp den där. Tog allting som fanns, nice. Nice. Klarade av den, fullt på allting. Nice. Ja, jag avslutar då med ett nytt liv då. Vi har 26 stycken där. 4 lava grejer har vi gjort. Fan, det är ganska många kvar ändå, va? Köper här igen då. Ah, jag saknar en jävla sån där. Jag saknar halva nu. Det var inte bra. Det var inte ett jätte den här gången alltså. Kula. Var det väl den nästa banan där borta var någonstans? Som man körde förut, tror jag.